Jag har haft sett motsatsen såklart, så folk är mer utåt.
agerande och allt det där, men alla är så jävla sociala och trevliga på deras sätt. Alltså, vart jag än går, folk bara vill prata och bara säga saker. Alltså, en man bara stod och kollade ut vid vattnet, han bara, alltså den här utsikten, visst är det vackert? Jag bara, ja, ah, alltså det är helt fantastiskt. Han bara, oh, gud, alltså, jag bara njuter och stod och kollade. Och så bara, jag gick vidare, han gick vidare, men bara så små spontana prat och sånt. Så man mår bra, det är nyttigt. Man ger varandra bra energi och sånt. Och om någon inte ger mig bra energi, tack och hej liksom. Det, de mår inte bra själva, det är det. Det man ger ut får man ofta eller har man tillbaka. Så. Good life.
som sagt, motgång här kommer och går. Och kommer komma i olika former, i olika kapitel i ditt liv. Så det är hur man handskas med det. Sina.